Mina studenter har lite svårt att hitta ett dokument. Jag skulle kunna lagt en fin länk till det, men jag kan också spela in ett litet personligt meddelande för att underlätta för dem. Så jag tänker visa hur man gör det. Jag har installerat ett tillägg som heter Loom och så här funkar det. Jag klickar på det och kollar lite inställningar och trycker Start recording. Och så får jag en nedräkning. Hej studenter, ni hittar det här dokumentet som är så svårt att hitta under filer. Klicka på filer och sen i mappen artiklar högst upp så finns Postmodern Arena. Lycka till! Så klickar jag på den här lilla bocken där för att avsluta inspelningen. Jag klickar på Share här under min video och Embed. Att jag vill ha den här inbäddningskoden som kopieras nu. Det står att den kopierades och då kan jag gå in i Canvas. Jag kan skapa ett nytt kursmeddelande till exempel. Jag kan också skicka mail eller vad jag nu vill göra. Skriver var är dokumentet? Och sen klickar jag på den här infoga redigera media och inbäddning. Och då klistrar jag in den här inbäddningskoden som jag fått från Loom som jag precis kopierade. Och sen så går jag ner och trycker spara. Och då kan studenterna se mitt lilla meddelande som ju är ganska personligt. Hej studenter, ni hittar det här dokumentet som är så svårt att hitta under filer. Klicka på filer och sen i mappen artiklar högst upp så finns Postmodern Arena. Lycka till! Loom är en inspelare för röst, skärm och webbkamera med obegränsad inspelningstid. Om du registrerar dig ingår det att spela in upp till 100 filmer. Därefter behöver du radera gamla filmer för att kunna spela in nya. Loom följer allmänna dataskyddsförordning GDPR, men det är bra att vara medveten om att Loom sparar din film på sina servrar tills du tar bort den. Mer information om det finns på loom.com/privacy. Loom fungerar både på Mac och PC och finns som fristående app att ladda ner på loom.com. Men jag ska visa hur man installerar Loom som ett tillägg till Chrome. Då kan vi söka Chrome tillägg. Egentligen är det då Chrome Web Store. Vi klickar på den. Och så söker vi efter Loom. Där har vi den. Trycker jag lägg till. Och då kommer en varning om vill du verkligen lägga till det. Yes, trycker vi lägg till tillägg. Och då tar det en liten stund. Och då står det att du kan använda det här tillägget för att spela in. Du behöver också registrera ett gratiskonto för att använda Loom. Och då klickar du på Sign up. Och då kan du välja om du redan har ett Google-konto som du vill använda. Eller så väljer du till exempel e-mail om du vill skriva in vilken e-postadress du vill ha som användarkonto. Jag har redan ett konto, så jag klickar på e-mail och tar och loggar in. Och då behöver jag tillåta Loom att använda kameran. Likadant kan du få samma att du behöver tillåta Loom att använda ljudet.